En lycka då han kan arbeta i lag med dem som han hör ihop med. Papp som är husbond, mamma som är mattemor, barnen då till bryddagen till dem. Gamla får inte så länge till lever och ork. Som då han höjberga på utgift förväl. Mitt i dagen kunde mattmål komma pedand med maten. Då sestis vi allihop i ladon och städa. Då var vi allihop. Det var vi då. När jag vandrar längs den gamla stigen, numera nästan igenvuxen, har jag språket som sällskap. Likt en skugga inne i mig själv. Skuggan berättar för mig vad jag ser, hör, känner, minns där jag går. Sommaren har angripits av böldpest. Lövskogsliden är täckt av var. Ibland skogen lyser gula härdar. Det betyder att sommaren måste dö. Men de erfarna vet att den kommer att återuppstå. Och har därav dragit slutsatser beträffande sig själva. Förhastade, så vitt man kan förstå. Gamla gubban ligger i jorden, inte så långt från vrader. Ja, på Gasta skoda ett nämnt har jag när en gång kom det tid åt. Jag lämnar så mycket av fråga som man ska båda få veta. Och många gånger skulle jag vilja fråga hur jag ska göra då jag vet. De ligger och kvittar i tålet. Men här som de nog ska förstå mig. Och bekymra sig för mig. Ändå.